Vi ska ta och kika på hur man deklarerar Kinnevik och den split med inlösen som blev Millicom-aktier. Det Kinnevik gjorde under 2019 var att man gjorde en split på två till en där man andra då en aktie i Kinnevik blev två stycken. Så en aktie fick du behålla, den andra som den blev löses in mot Millicom-aktier. Och ur ett skattehänseende, om du har en aktie och på så kommer de här inlösensaktierna att säljas när de konverteras. och När det säljs måste du eh, deklarera och sen även Millicom-fraktioner säljs och de behöver du deklarera. Skulle du även sälja den ordinarie Kinnevik-aktien och de kvarvarande Millicom-aktierna, ja, då behöver du givetvis deklarera även dem. Men vi ska ta och kika på hur du deklarerar inlösningsaktien och Millicom-fraktionerna. Så om vi går in till Nordnets hemsida och öppnar vårt webbaserade deklarationsprogram så ska jag visa hur du går tillväga rent praktiskt för att deklarera detta. Så dels är det bra att ha deklarationsprogrammet öppet. Jag rekommenderar också att du har en flik med Skatteverkets hemsida där du har sökt fram Kinnevik. Och Sen kan det vara bra att ha dina transaktioner och notor. Skatteverket. Om du söker på Kinnevik på Skatteverkets hemsida så kan du se här att under 2019 gjorde man en split med inlösen och här lite längre ner hittar hittar du all information. Det är den här jag kommer att använda för att visa hur du praktiskt deklarerar. Det viktiga här och, och känna till lite är att beroende på om du har A eller B-aktier så kommer det vara my olika mycket anskaffningsvärde som tillfaller dina kvarvarande och de inlösens aktier som såldes. Men allt det här kommer att eh, tydliggöras. Så vi går till deklarationsprogrammet. När du öppnar det och söker på Kinnve så hittar du här dina aktier som du hade vid ingången av året. I det här fallet så fanns det 10 stycken Kinnevik-aktier till ett totalt anskaffat värde på 2000 kronor. Med andra ord har ju den här individen köpt för 200 kronor per aktie. Så då går vi tillbaka och då ser vi att Kinneviks inlösens aktie, den anses vara såld för 60 kronor och 9 öre. Den informationen den hittar du där på Skatteverkets hemsida. Och där står det tydligt. Anses såld för 60 kronor och 9 ören. Sen ser du här borta. Då, beroende på om du hade en A eller en B-Kinnevik-aktie så är det olika mycket anskaffningsvärde. Nu såg vi i vårt exempel att det var Kinnevik A som vi hittade. Och då är det 81 ska alltså tillfalla de kvarvarande och 19 ska tillfalla Så I vårt exempel då var det ganska enkelt. 200 kronor, aktien, var det köpt. och 81 av de där 200 ska vara i aktien som är kvar. 19 av de 200 ska vara i inlösensaktien. Så här deklarerar du det. Vi börjar med att vi har redan då några ingående Kinnevik A-aktier. Vi tar och lägger till en transaktion. och Den kallar vi för Kinnevik ILA. Alltså en Och Vi lägger till ett köp av denna aktie. I vårt fall så är det ju en split, två till en. så vi har fått 10 stycken inlösens aktier. Och kursen, nu ska vi räkna ut. Och då var det inte mycket svårare än att vi har 200 kronor. Då kan vi räkna här uppe. 0,19 gånger 200. Det blir 38 kronor. Så vårt anskaffningsvärde är 38 kronor totalt 380 för våra 10 inlösensaktier. Här har vi lagt till de inlösensaktierna som vi har fått. Det viktiga här nu det är att du också justerar de aktierna du hade sedan tidigare. För det är ju bara 81% av det där anskaffningsvärdet som är kvar. Så då kan du enkelt justera den transaktionen. Det är 10 stycken och vill du då räkna ut, så kan du gå tillbaka här uppe i vår snabbkalkylator. så tar vi 81 gånger 200. Då har du 162. 162. Totalt 1620. Nu har vi fixat splitten. Dina Kinnevik-aktier har nu blivit det dubbla. Du har ju Kvar dina Kinnevik-aktier och sen har du fått den här inlösensaktien. Men den har ju också sålts. Här var det inte svårt att ta reda på vad den har sålts för. För det anser ju Skatteverket vara 60 kronor och 9 öre. Så då tar vi och lägger till en till transaktion. Och Nu kan du välja inlösensaktien här och sen så tar du sålt. Alla dina tio stycken till kursen 60,9. Och Detta blir totalt 609. Och Där har du fixat Kinnevik-aktierna. Nu har vi eh, konverterat de vi hade, så att det är 81 kvarvarande. Observera, här, du nu, har du B-aktier så ska det vara 79 men det framgår ju i villkoren. Du har fixat dina inlösningsaktier, vad du köpte dem för. Det var ju de här kvarvarande 19 procenten. Sen har de ju sålts för det här Skatteverket ansåg de vara sålda. Nästa steg är ju att fixa Millicom. Då går vi över här och så ser vi att varje inlösningsaktier blir 0,1372 Millicom. Och I Skatteverkets hemsida så kan du se att dessa anses vara köpta för 438 kronor. Och I vårt exempel då, vi då, hade ju tio stycken Kinnevik-aktier. Då kan du ta och räkna ut. Tio gånger 0,1372. Det blir ju 1,372. Och detta detta sen är antalet Millicom-aktier du får. Nu kan du ju inte ha fraktioner. Så att en Millicom-aktie kommer du få behålla. Men 0,372 stycken kommer att säljas. Dessa är ju fraktioner. Så då tar vi och lägger till ett köp av de här antalet. Och sen en försäljning. Så att Du tar och räknar ut hur många Aktier du har gånger 0,1372 så får du ut antalet. Det är fraktionerna sen som du ska räkna fram. Så då ser vi här eh, 0,372. Den är bra att ha med sig. Och Vi ser att de anses vara köpta för 438. Så om vi tar och gångerar i vår miniräknare. 0,372 gånger 438. Det är alltid bra att dubbelkolla bara, så att du har gångerat rätt. 0,372 gånger 438. 0,372 gånger 438. Dessa, eller detta är ju vad du har köpt dina Millicom för. Så att 163 kronor är vad du har köpt dem för. Då tar vi och lägger till en transaktion och så kallar vi denna för Tigo SDB. Det är ticken för Millicom. Och sen så tar vi köpt. Deklarationsprogrammet kan inte hantera fraktioner, men det spelar ingen roll, utan det är totalbeloppet som är det viktiga. Så Du kan skriva en, och här skriver du i detta fallet då 163. Det var ju vad jag kunde räkna ut. Mina fraktioner gånger vad Skatteverket anser det vara köpta för. Så Det är totalbeloppet som är det relevanta. Och Sen lägger vi till den transaktionen. För att se att den dök upp så kan du nu söka på... och Då ser vi att vi har en Tigo här. Nu har vi löst köpet för Millicom. Nästa steg är ju att deklarera försäljningen. Så då tar vi, lägger vi till en transaktion. Då tar vi TIGO. Sålt. Antal kan du ta en, även här. för Vi kan inte hantera, hantera fraktioner. Nu är då frågan vad har du sålt dem för. Och Detta hittar du i transaktioner och notor. Då går du in, söker på Tigo och så kommer du hitta kursen. Går du tillbaka, och sen så vet du ju antalet fraktioner gånger kursen. Så ser du att säljpriset blir 169 kronor. Då lägger vi in 169 kronor. Och där har vi även deklarerat Millicom fraktionsförsäljningen. Du observerar här nu att du har ju fortfarande kvar en eller flera hela Millicom aktier. Så det vi deklarerade var som sagt fraktionerna. Och när du har gjort klart detta så är det bara att klicka på fortsätt och om du har andra transaktioner, ja, då behöver du givetvis deklarera även dessa. Men nu har vi deklarerat Kinnevik med inlösen som blev Millicom aktier. Om det var någonting som gick snabbt så kan du ju kolla om på detta klipp eller pausa mitt i för att själv räkna ut hur du ska deklarera.